Så nu ska vi ge en god fortsättning och ett framgångsrikt 2020 år. Var välsignade och vi ses snart igen. 2020 då. Säg om det. Okej. Välkommen till Nåd och sanning. Mitt namn är Gloria och det här är min underbara man Paulos. Välkommen till årets första video. Vi är supertaggade och vi är supertacksamma för all spridning, all er support, alla som hör av sig och tackar oss och uppmuntrar oss. Vi är så tacksamma att våra videos får göra en skillnad i era liv. För det är meningen med varför vi gör de här videosarna. Mm. Vi gör det här med ett syfte och det är för att du ska bli uppmuntrad och få bli den bästa versionen av dig själv och få lära känna Gud genom våra liv. Så vi är supertacksamma att de här videosarna får betyda någonting i era liv. Vi har bjudit in er att få äta lunch med oss den här dagen. Vi har gjort lite homemade pizza. Som ni ser här. Salami, kalkon. Vi har ost, oliver, lök. Vad mer har vi? Zucchini. Mozzarellaost. Mozzarella har vi. Tomatsås. Tomatsås, ost, det vanliga. Jag smakade faktiskt en bit innan för jag var väldigt hungrig och den smakar amazing. Innan vi sätter igång så vill jag bara påminna dig att gilla, dela och prenumerera på våra YouTube-kanal för att vi ska få mer spridning så att flera kan få ta del av våra videos. Jag tänkte idag prata lite mål inför 2021 samtidigt som vi äter lite mat. Och innan man går in på målen inför 2021 så måste vi också blicka tillbaka. Blicka tillbaka på året som har varit. Och jag, Gloria, vi avslutar alltid året med att skriva ner det vi är tacksamma för. Och 2020 var ju ett speciellt år. Ett år som man troligtvis aldrig någonsin kommer att glömma. Det kommer att då vi kommer att tala om till våra barn och barnbarn. Man kommer säkert göra filmer om allt det som har skett under det här året. Men det vi gjorde då i december, de sista dagarna där, var att vi skrev ner saker och ting vi är tacksamma för. Och vi tror verkligen att tacksamhet ger en glädje. Trots vad man än går igenom så kan man finna något man är tacksam för. Mm. Och Gloria, finns det någonting som du vill dela med dig som vi var tacksamma för 2020? Ja, var det bra eller? Välj oliver utan kärnor. Lite enklare att äta. Mitt fel. Det jag är tacksam över är att jag kom in på min utbildning som jag har drömt om och längtat efter att få komma in på senaste 2 åren nästan. Så det är jag väldigt tacksam över. Jag studerar nu, har kört en termin och jag älskar det. Vad pluggar du till då? För de som inte vet. För er som inte vet, jag pluggar till lärare på mellanstadiet. Det bästa yrket, och jag kan säga det för att jag har jobbat så. Nej, men det är helt amazing. Jag njuter av att plugga. Det kanske låter konstigt, men ja, det är sanningen. Jag njuter av att plugga. Och jag faktiskt det. Hon brukar sitta här i köket och studera och imponera mig faktiskt över hennes disciplin och hängivenhet. Men något annat som vi är tacksamma för under 2020 var att vi fick också vår lägenhet såld. Och på grund av att vi inte lyckades sälja den under 2019 så var vi tvungna att bo i andra hand efter att vi gifte oss. Det var en av våra mål för 2020 att sälja lägenheten. Och vi lyckades göra det mitt under pandemin. På grund av att vi lyckades sälja den så har vi idag fått den här lägenheten. Eller kunnat köpa den här lägenheten. Man är också tacksam för sin hälsa. Alltså att människor i ens närhet inte heller har drabbats så hårt utav den här pandemin och det här viruset. Men samtidigt sörjer man också med de som har förlorat familjemedlemmar. Men jag tror även att oavsett vad man har gått igenom, liksom skriver man ner det man är tacksam för. Man bara blickar tillbaka och säger okej, men vad är jag tacksam för? Då kan man finna glädje mitt i sin sorg. Man kan finna en tröst trots kanske dödsskuggans dal som man upplever att man befinner sig i. Det här som vi är tacksamma för är också mål som vi skrev upp under 2020 som vi ville uppnå. Och jag tror det är därför vi är extra tacksamma för just de sakerna. För att det var ju någonting vi har bärt liksom under hela 2020. Att jag vill komma in på universitetet, vi vill sälja våran lägenhet och sen köpa en. Så det är därför vi är tacksamma. Men nu är det 2021 så vi blickar framåt. Och det som har hänt och vi kan inte förändra det. Utan nu ska vi verkligen blicka framåt och göra 2021 till det bästa året. Men då behöver vi också lägga upp nya mål. Och det gör vi varje år i början av året eller till och med i slutet av det förra året. Börjar vi fundera, vad vill vi uppnå det här året? Och det har vi gjort. Men varför behöver man mål är frågan. Varför behöver man mål? Mål ger ju dig en tydlighet.
om vart du är på väg. För det som har följt Nåd och sanning nu senaste året har ju, ni kanske kommer ihåg videon jag spelade in i början på förra året som heter Flyg 2020. Och jag talade om att när du inleder ett år är det som att ett flyg lyfter. Och ett flygplan utan en destination är som att leva ett liv utan ett mål. Och jag nämnde i det här videoklippet att tänk om du kliver på ett flygplan och piloten säger till dig: ja, välkomna ombord här, det här är kapten Paulus och vi är på väg mot ingenstans, vi har ingen destination. Hur hade du känt dig på det här flygplanet? Hade du inte kanske blivit lite orolig, lite ängslig och tänkt, men hur kan jag vara på ett flygplan? Hur kan, alltså på ett flygplan utan destination, hur kan piloten inte veta vart vi är på väg? Och det är därför vi skriver ner mål. Och det var därför jag uppmuntrade er att i början på 2020 att skriva ner mål. Jag nämnde att stormar kommer att komma, det kommer att ske saker och ting som inte vi kan kontrollera. Och inte visste jag att en pandemi skulle slå till. Men när du skriver ner mål så kommer inte saker och ting runt omkring dig påverka dig lika mycket. Varför? För att du har en destination. Och oavsett om det blir turbulens på det här flygplanet, destinationen förändras inte om det finns en tydlig destination. Så dina mål du skriver ner underlättar året för dig. Och det är även dig tydligt att säga, okej, men har jag lyckats med det här målet? Har jag växt? Och du vet, du kommer ha en målmedvetenhet som aldrig förr. Jag tänker även på olika företag. Tänk om ett företag inte skulle ha mål. Då hade ju inte det förändrats. Ekonomin kanske inte hade förändrats inför nästa år. Eller företaget hade kanske inte kunnat utvecklas om inte den har satt upp några mål. Så mål hjälper dig att gå framåt. Verkligen. Det hjälper en att gå framåt och veta vad man ska fokusera på under året. För att har vi inte några mål, då kommer vi låta dagarna få avgöra hur våra liv kommer se ut. Och vi alla vet att tiden går fort. Det vet vi alla. 2020 gick så här fort. Först var det mars och sen från ingenstans hamnar vi i december. Så tiden går fort, men vi alla har 24 timmar om dagen. Vi alla kan få mycket gjort. Vi alla kan vara produktiva med våran tid. Men det handlar om vad vi gör med våran tid. Det handlar om hur vi planerar upp våran tid. Hur vi fördelar våran tid under vår dag. Så jag tror också att mål är superviktigt för att gå framåt. Om man vill det. Jag vill gå framåt. Jag vill inte stå på samma plats som jag gör idag om ett år. Och då känner jag att jag har inte gått framåt. Nej, och det är exakt på samma sätt som om du är elev till exempel, om du går i skola, gymnasium eller universitetet, du har ju en del kriterier som du behöver uppnå, eller hur? Skolan har gett dig tydliga mål på vad du måste göra för att kunna gå vidare. Och om inte du klarar de här målen så kommer inte du kunna gå vidare till nästa kurs eller till nästa år. Och det handlar inte om att du inte kan gå vidare i livet utan ett mål, men det kommer underlätta för dig att gå vidare. Så vi tänkte kort bara dela vilka mål som vi har skrivit ner. Och vi har ju skrivit ner mål för våra olika områden i vår egna relation till Gud. Men också för vårt äktenskap, vilka mål vi har där. Mål för vår ekonomi, mål för vår själ, alltså vad vi tycker om och gillar att göra. Men även mål för den här YouTube-kanalen, bland annat. Men finns det något mål som du kanske vill dela med dig, Gloria, till de som är med oss? Ja, för första gången i mitt liv så har jag faktiskt har vi tillsammans lagt upp ett sparmål. Alltså ett ekonomiskt mål, hur mycket pengar vi ska spara ihop det här året. Och jag tycker att det är viktigt att man är en god förvaltare av sina pengar. Att man tar hand om det man har fått för att kunna göra mer sen av sina pengar. Kunna använda de resurserna man har för att slösa på bra grejer. Så vi har lagt upp ett ekonomiskt mål för det här året utifrån vår budget, utifrån hur mycket vi kan spara varje månad. Och det känner jag mig jättetaggad på. Vi har aldrig gjort det förut, så det känns spännande. Det är ett av våra mål. Yes. Har vi för fler mål? Ett mål som jag har för 2021 är att spela 2 låtar på gitarr. Jag ska faktiskt hämta min gitarr kanske senare idag från en familjevän vars gitarr bara ligger i källaren. Och det här är ett mål jag haft tidigare i mitt liv. När jag gick i mellanstadiet så var jag med i skolbandet och spelade 1-2 låtar, tror jag. Och då ville jag faktiskt lära mig mer, men jag har inte tagit tag i det. Men nu är det dags. Ett annat mål som jag har skrivit ner är att klara 30 högskolepoäng under hela det här året. Och jag har nu kommit in på en statsvetenskaplig utbildning på halvfart, i och med att jag jobbar på heltid som politisk sekreterare. Och jag vill studera för att bli bättre på mitt jobb, för att få en större förståelse för hur politiken fungerar. Och sen tidigare har jag pluggat IT och datasystemvetenskap, så nu är jag väldigt taggad på att få lära mig mer om politiska värden och vad det innebär. Och ett mål som jag har för mig själv, det är att klara alla mina kurser. Jag har hittills haft en omtenta
Och när jag pratar med människor som har studerat på universitet så säger de att det är vanligt. Det är inget, det är inte så konstigt att man kuggar en tenta någon gång. Men jag vill inte kugga tentor för att jag känner att det är så stressigt. För att nu inom en kort tid så har jag två tentor 2 dagar efter varandra. Och det här stressar mig. Så mitt mål är att inte ha några rester under det här året. Det är ett bra mål. Jag har fortfarande kvar en del rester från min förra utbildning. Men man går vidare i livet. Nu har vi skrivit ner några mål som vi har inför det här året. Men jag tror också att det kommer upp nya mål längs vägen. Förra året hade vi inga planer på att köpa en bil. Men innan, efter sommaren så bestämde vi oss för att vi ska köpa bil. Och innan året var slut så gjorde vi det. Men det var inte en plan vi hade i början av året. Så under årets gång, nu under 2021, så tror jag att du också kommer kunna hitta på nya mål. Nya saker som du vill sträva efter. Nya områden som du vill utveckla i ditt privata liv. Men kanske även ditt yrke eller vad du än gör. Vilket område du än är, befinner dig på. Så det, man behöver inte känna sig stressad över att jag har ingen aning om vad jag ska uppnå. Det kommer också komma mål längs vägen. Men det är bra att i alla fall sätta upp något mål. Så att du vet vart du är på väg. Och vad du ska satsa på under det här året. Det tror jag är jätteviktigt. Vi hade mål förra året som vi uppnådde till slut. Men det var inte bara för att de stod skrivna på våran vägg. Utan vi hade dem där för en anledning. Och sätter upp mål behöver också jobba för de här målen. Det är det jag vill komma fram till. Att du kommer ju också behöva anstränga dig. Liksom, vill du sälja en lägenhet så behöver du göra små grejer för att kunna få den såld. Exempelvis kontakta en mäklare och så vidare och så vidare. Så när du skriver upp mål är det inte tanken att det ska bli till av sig själv. Utan du kommer ju behöva arbeta. Och det är det här som ger en fokus. Mål ger dig fokus. Och det är därför vi känner att vi vill ha mål inför det här året. För att ha rätt fokus. Och i Bibeln så står det ju att be och ni ska få. Sök och ni ska finna. Bulta och dörren ska öppnas. Och det här är exakt det du kan göra när du skriver ner dina mål. När du har dem upphängda kanske i ditt rum, eller ditt sovrum, eller nedskrivna på din telefon. För när du ber om någonting, då kommer du att få det. När du söker någonting och du är uthållig i det, vet du vad? Du kommer att finna det du söker i ditt liv. Och bultar du, alltså har du en passion också för det du vill, vet du vad? Den här dörren kommer att öppnas. Dörren du väntar på kommer att öppnas under 2021. Och den utmaningen som vi vill ge dig när du nu stänger av den här videon är att du skriver ner 5 tacksägelser. Skriv ner 5 saker som du är tacksam för under 2020. Och sen börjar vi skriva ner 5 mål. Kommer du bara på 2 mål, vet du vad? Det är okej, precis som Gloria nämnde. Det kommer dyka upp fler saker och ting som du kanske kommer på senare under det här året. Men börja med skriva ner 5 tacksägelser och 5 mål. Har du mer skrivna i din telefon? Eller som vi har, skriv ner dem och häng upp dem även på, i väggen, i rummet. Så att du ser dem, så att du ständigt påminns om vart du är på väg. Och flyg 2021 kommer att bli ditt bästa år någonsin. Okej, du behöver inte oroa om det blir lite turbulens eller vad som än sker eller vad nyheterna säger. Har du en tydlig destination om vart du vill landa i december 2021, vet du vad? Då kommer du att komma dit. Har du även mål så kommer du inte påverkas lika enkelt av vad som sker runt omkring. För vi har ingen aning om hur 2021 kommer att bli. Men har du mål uppsatta, då kan du hålla ditt fokus även om det blir lite turbulent. Tack för att du tog dig till att titta på årets första video här på Nåd och sanning. Och vi hoppas att den här videon har fått inspirera men också motivera om att du ska få ett framgångsrikt år 2021. Och glöm inte heller att gilla och dela och kommentera men också att prenumerera på vår YouTube-kanal så att kanalen kan spridas och att fler kan få tag på de här uppmuntrande videoserna. Kom ihåg att du är älskad. Och det här är något vi brukar se utav varje video för att du behöver förstå att du är älskad för den du är, okej? Okay? Inte för vad du gör, utan för den du är. Och det är för många människor som inte vet om att de är älskade. Och därför vill vi att du bara ska förstå det, okej? Okay? Du är älskad och du som tittar på det här, du är älskad. Och vi önskar er en god fortsättning och ett framgångsrikt 2021. Och var välsignade och vi ses snart igen.